Nej då, de är tuffa. Det går bara. Oj, oj! Mm. Is that your papa? He needs a hat. Har vi en bil? Ja, här är Jenny. Nej, det är inte bara våra familj. Jo, visst är det er familj? Mm. Det tycker jag det ser ut som. That must be Alina. A scarecrow? Nej. Nej.